den här uppgiften så ska jag lösa ekvationen när funktionens värde är mindre än 0. Och mindre än 0, det är du när den finner sig på nedsidan av x-axeln sådär. Så svar. När x är mindre än minus 2 här, så x är mindre än minus 2. Då befinner jag mig på nedsidan här. Eller när jag befinner mig mellan de här punkterna, så mellan 0 och 2. Så det är det här området och alltså 0, x. Så när x är större än 0, är den 0 så blir den ju 0, så det får inte vara med. Så det är så här att 0 är mindre än x och x är mindre än 2. Tvåan får inte ingå i intervallet, för då är det ju 0.